Men du bor så sitter jeg faktisk hos Tæte Bjørnefestivalen. Jeg fant en pakke under sofaen av den første siden vi laget. Det på tide å bli kvitt den. Så, og det vanlig, vanlig pris da. Men den festivalscenen som vi laget av kvinnen, det en presentasjon av alle tre scenene. Så vi gitt ut en påstående på å ta 50 kroner for. Og den andre som fullserie er 150 som vanlig pris, som presset i Tyskland. Og, kosta skjorta for oss. Det er greit. Ja, vi har jo på en måte vokst opp med musikk hele tiden, og blues har jo vært, kan du si, startet jo der. Men med bluesen så kom jo da bluesen kom til England, og da ble det litt røffere greier. Og vi lyttet jo mye på disse forfløyene, men det var jo da purpel og liksom som kom derifra. Så vi har noe som kan, litt hardere blues enn den trege blusen. Right. I'm not afraid of the dark.
Och tack till dig för klappa också. Har vi det bra? Jag hörde en jävla roligt, det var så mycket styr på. Har vi det bra? Det är gott att höra, det är gott att höra. Ja då, vi ska spanna en... Jag har snackat om att de har så stor scen, kan inte sända sms där jag gör med telefon, eller jag slapp ut det. Är det någon som köper plåter eller? Ja, flott det, flott det. Vad står på? Vad står på? Pace på, för helvete! Ja då, vi ska då ta en sak med vänner. Den sista plåten jag ska vinna var resa till Skottland, där vi vill inte ha med den utan den, för att den kluntrar och bara tullar. Så jag tog bara resan och inne till Skottland, där startade jag in i Glasgow, bytte skottskolmusiker, och där kommer det en sak här. Där borta är det lite med den ruffare, den har en smissningstopp, alltså en skitter i det som har blivit med det. Så då kommer den här. Let's do it.